Tretton och tjugoåtta, eller tretton arton. Angen är kohund för den linje som går genom punkten. Två negativ fem, jag skriver det. Två negativ fem. Och är parallell med. Parallell betyder att vi har samma k-värde. Så har vi i är lika med negativ 5x, är därmed 3. Så vårt k, för k är negativ 5. Sen har vi endpunktsform kan vi använda. Så har vi i, så drar jag i sub 1 är lika med x, eller k multiplicerar med i parentes, x, så drar jag x sub 1 i parentes. Då har vi i, den här punkten som vi ska använda. Så har vi subtraherar med negativ 5. Är lika med k är negativ 5. Subtraherar med x. Multiplicerar med x. Subtraherar med positiv 2. Så har vi i adderar med 5. Så har vi negativ 5x. Adderar med 10. Så om vi subtraherar båda led med 5. Så har vi i är lika med negativ 5x. Adderar med 5. Som ni har sett, det är samma. De har samma k-värde. Ska vi titta på den andra, b. Så har vi i är lika med, nej, 2i. Eller 28. Subtraherar med 6x, adderar med 12, är lika med 0. Det här är allmän form. Om vi löser ut y så har vi adderar båda led med 6x. Så 6x där, subtraherar med 12, subtraherar med 12. Den här är 0. Då har vi bara 2y är lika med 6x subtraherar med 12. Dividerar vi alla termer med 2. Med 2 där. Så har vi y är lika med 3x subtraherar med 6. Det är vår. Så det vill säga vårt k är lika med 3. Så om vi använder endpunktsform så har vi i subtraherar med vårt i fortfarande är negativ 5. Så negativ 5 där är lika med k som är 3 multiplicerar med x subtraherar med 2. Så har vi i adderar med 5 är lika med 3x subtraherar med 6. Om vi subtraherar båda led med 5, här är 0, så har vi i är lika med 3x subtraherar med 11. Där har vi fått.